Guten Tag, guten Tag. Välkommen till Sunt Förnuft med Lindemann. Ni kommer ihåg vem Lindemann var, va? Det gör nog alla som är lite äldre. Hon är tänkt att jag inte gå in på nu, utan här kommer till att komma. Alltså för det första, jag visar inte den här filmen för att ni ska ta det, utan detta är bara en vägledning så att ni får, eller detta är bara en, vad ska man säga, det är en information om det här som vi får i armen, så vi får lite information, va? Så istället för att behöva leta på 100 miljoner ställen och så kan man gå hit här och sen presenterar jag var de kommer ifrån, så ni kan gå till dem med, så att säga. Så det är inte så att jag snor deras det är källan som är viktigast, det är inte jag, utan jag bara gör det lite enkelt och så. Och hjälper samtidigt dem ut med sig. Nu ska jag presentera Sture Blomberg och Mikael Wilgert. Mikael Wilgert, han har ju Sveb-TV som har blivit avstängda från alla kanaler, så de har skapat en egen plattform nu, så de finns på en egen plattform. Så det är bara slå på dem. Jag ska försöka lägga in adressen, ska jag göra. Så kan du själv gå dit. I varje fall när Sture, ja, han presenterar sig här själv, vem man är. Det är en läkare med kompetent och så här. Här bollar man och diskuterar olika, ja, ni får titta. Jag vill att ni ska få lite alternativ, så att ni inte bara köper allting som sägs. Som är ute nu, som är inne kan man säga, som är ute, som är inne. Ta två, ni måste ta två, annars så klarar ni inte det. Om man tar två och ändå blir man sjuk, och ändå så har de inte dött lika, dött mindre detta året, och det är tomt på sjukhusen, och ändå så säger de att det blir spridning. Alltså det är så dubbelt alltihopa, allting är så dubbelt, och det är så oförnuftigt, och det finns ingen sunt förnuft, och det finns liksom ingen logik i det. Det är så ologiskt som det kan bli. Och det är de här grejerna jag vill försöka rätta ut. Att vi rättar ut de här ologiska sakerna. Och sen försöker jag förklara vad jag tror de här ologiska sakerna handlar om. Till exempel varför man startar vissa grejer, så att det blir fokus på att allting ligger där. Och sen händer det någonting där henne som vi inte ser där, för att allt fokus är där. Det är det enda vi tittar på där, för att det är så jäkla viktigt. Och sen smyger de in med nya lagar och regler och skit och mög som vi inte får en chans att reagera på. Och så har de systematiskt gjort. Enligt mig. Men vad vet jag? Jag säger inte att det är sant. Utan jag säger att det är vad jag tror. Så. Nu vill jag att ni tittar här nu. Om ni som vill veta lite mer innan ni ska ta den här armen. Så kan ni. Det är bara att titta lite runt omkring. Det är som så här. Skaffa information innan ni gör någonting. Men det är det som han brukar säga, vad heter han, något hans namn. Men exempel om du köper en bil så kommer de med någonting så här. Hela i det här, det är något nytt som istället för olja som är bra för bilen, men vi har inte testat den, men bilen kan rasa efter 500 mil och du får byta motor.
Men det är inte säkert att göra det. Vi vet inte än, för vi har inte provat. Och det har gjorts prover, men vi får inte veta dem. Så. Skulle du hälla i det då? No, det skulle du inte gjort. Det kan jag lova dig. Jag lovar dig, du hade lagt i din vanliga olja. Det här är armen. Det tar man utan, det gör man utan att kolla upp. Någon har sagt att det är bra, och sen har man matat ut i fake it to make it, har man gjort i tidningar och media. Fake it to make it. Man har, det är liksom reklam så att det ska fastna. Så, om man matar ut en grej tillräckligt många gånger, till sist så blir det en sanning. Det blir en sanning. Så är det. Det är som reklam, om du ser Kalles kaviar. Jag tar den, den var uppe ett tag på tapeten. När man ser står där bland alla kaviartuber, det var då på den tiden det bara var Kalles kaviarstub och reklamen överallt. Då köper man Kalles kaviar, för det är den man har sett och det är den man har präntat in i en. Och det är så man gör med allting. Och det har politikerna lärt sig. Så man har lagt in politiska... vad heter det? Eller man har lagt in politik... Vad heter det? Politik! Politik! I alla områden har man lagt in politik. Det är byggt på politik, allting. Och varför kan det vara så? Vem styr politiken? Och då kan vi gå tillbaka. Vad är demokrati? Titta på den andra filmen med knapptryckarna. Den visar vad demokrati är. Det är folket. När våra makthavare lovar en massa inför valet. Alltid inför valet så kommer de med en jäkla massa grejer en halvår innan. Och det vimlar fram med grejer, och pensionärerna ska bli rika och de ska bli... Ja, det är så mycket. Sen när de har fått makten så händer inte ett skit. Inte ett skit händer, och det gör mig förbannad. Det är jävla lögnare som sitter där. Och ni mig själv är ansvariga för de som har dött. Det är helt fruktansvärt det är det. Ni skiter fullständigt i andras liv. Ni tänker bara på er makt och era pengar. Titta på detta som händer nu här. Vad handlar detta om? Stefan Löfven har ingen förtroende. Ändå så vill han ska sitta som statsminister. Utan förtroende. Och så skyller han på att en nyval kan man ju inte göra nu. Det kan man inte sätta på nu mitt i kris, pandemikris. Vi har ju ingen pandemikris. Den är borta. Vi har ju fått alla sprutorna. Vi har fått de där små sprutorna som vi säger är säkra. Hur fan kan det då vara en kris? Han sa, varför ska vi annars ta dem? Då hade ju inte behövt ta dem. Nu ska man gå in och ge barn det. Barn blir inte ens sjuka av det. Då har man då gett alla de gamla, så blir ju inte de så sjuka, så det är inga problem med dem ju. Men det är inte så. Fatta det, det är inte så. Det hjälper inte. Det blir inte ens bättre, det blir sämre. Samlas en massa metaller i kroppen. Har ni tittat vad det är i det? Jag ska lägga upp en film på en som ringer runt och frågar för att ta reda på vad som finns i de här sprutorna. Då ska ni få se. Ni kommer att bli djupt förvånade. Djupt förvånade kommer ni att bli. Nu kommer i varje fall filmen här. Jag är så förbannad på de här jävla makthavarna som bara kör över folket. Jag klarar mig, det är inte mig de kör över.
Men alla gamla, alla som är svaga, som inte kan ta för sig, som inte kan våga sig emot, alla de tar dem. Och de börjar med de gamla. Och med sjukhus, alla de som jobbar på sjukhuset, hur fan ska det gå sen? Vänta ni, ska ni få se vad som kommer att hända snart. När alla har fått i det. Det sägs att det räcker att halva befolkningen tar de här två stycken. För sen svettas man tydligen ut det här i ögon och i näsa och i mun och i porer och i allting så att det kommer till alla andra ändå. Så det räcker med halva folket för att det ska få det. Detta säger inte jag är sant. Det har jag hört bara. Men jag har hört det från många. Och de jag har hört det från, det är liksom inte Kalle på stan som sitter på parkbänken. Utan det är människor som studerar det här och håller på med det här. Det sker så mycket som vi inte får reda på. Det sker till och med rättegångar där en massa läkare har gått i branschen för att stämma det här bedrägeriet som är. Jag har inte läst någonting om det. Det är tyska läkare, tror de hur många som helst. Och det är inte vilka läkare som helst. Det är de högst uppsatta, de mest duktiga, de som vet. Nu lugnar vi ner oss. Så. Nu vill jag ni titta på denna filmen i lugn och ro och sen så ska ni själv ta er på sätt. Vill ni ta den eller vill ni inte ta den? Det är helt upp till er. Det är så att demokrati fungerar. Det är att man själv får bestämma om man vill ta den. Och nu ser det ut. Vad gör de? Tar du inte den så får du inte åka utomlands. Tar du inte den så får du inte träffa de gamla. Tar du inte så. De har skrämt upp folket så mycket som man är så jäkla rädd sånt. Så att du vågar inte göra någonting. Detta sa jag för när pandemin började, eller började några månader efter. Att det är precis det här det kommer att hända. Och det kommer att hända ända fram till valet. Sen kommer de till säga att valet kan inte genomföras. Därför att det finns en pandemi så vi får inte gå ut så här. Och varför vill de inte att det ska bli ett val? Fundera på det. För det vill de inte. Varför vill de är de så envisa vid att hålla makten? Fortsätta med någonting som inte fungerar. Fundera på det. Är det sunt förnuft? Är det kloka människor? Är det ledare som har förstört ett helt land på 5 år? Är det så en ledare ska vara? Ledaren använder sig av sina kompisar som gör som de säger. Är det så ledare gör? Ledare tar reda på, de letar reda på de som kan saker och sen så utgår de efter de som kan. Vi är inte vår ledare. De agerar känslomässigt, de agerar med känslorna. Framförallt Centerpartiet. Röthofsen och vi ska inte prata om det där partiet, det är knappt jag vill säga det. Miljöpartiet. De ska förstöra vårt land nu här. De ska förstöra vårt land med den här fossila bränslen. De vet ingenting om det. De har inte en aning om vad som kommer att hända. De har ingen aning. Jag kan tala om för dig att det kommer inte att göra någon nytta. Inte någon nytta. Det enda det kommer att göra det är att det kommer att kosta en satans massa pengar och det kommer att förstöra hela samhället. Detta vet man om. Men ändå så ska man genomföra det. För att man är totalt besatt i huvudet av det. Nu ska ni titta på den här filmen. I lugn och ro. Ha en underbar tittning. Tänk igenom hela tiden vad de säger. Fundera hela tiden vad de pratar med. Vad de tänker och de gör så. Så bara tänk så själv. För det är inte bara det här området det är problem på. Det är
Vartenda ett. Så du lär dig få in det här bara tänka liksom. Alltså rätt och fel. Är det som de säger på Aftonbladet? Är det som de säger på Expressen? Är det samt det folkmyndigheterna säger? Stämmer det? Är det någon logik? Har det funnits någon logik i det folkmyndigheterna har sagt? Svar på det är totalt nej. Men det säger jag verkligen, för det går inte att säga någonting annat, för det finns ingen logik i det. Det finns inte. Det är noll logik. Noll. Zero. Titta. Ha en bra dag. Välkommen till Sveb TV och ytterligare ett program i vår vetenskapsserie. Jag heter Mikael Wilgert. Vi ska idag tala om en väldigt viktig och allvarlig fråga. Vi ska diskutera vaccinerna och vi ska fokusera särskilt på de biverkningar som finns och de risker som finns med vaccinerna. För det kommer fram mer och mer information och vi har i tidigare program pratat särskilt om de här så kallade spikproteinerna. Vi tycker det här är viktigt och vi vill lägga fram all information som finns i där som vi kan hitta. Och med här idag för att tala om det har jag Sture Blomberg. Välkommen. Ja, tack. Sture är läkare med flera olika specialiteter och har jobbat ett långt yrkesliv inom vården. Jag tänkte nästan, jag skulle be dig ge en kort presentation av dig själv innan vi börjar. Ja, jag började läsa medicin redan 1966 faktiskt. Då först började jag, när jag var klar med utbildningen, så började jag som kirurg och gynekolog. Jag skaffade mig faktiskt en gynekolog specialitet. Men sen skulle jag ha en period på ett halvt år av anestesi och intensivvård och då bytte jag specialitet sen och har jobbat som anestesiläkare och intensivvårdsläkare sedan 1980. Inte anestesi, det handlar om söva ner? Eller? Ja, och intensivvård är ju samma specialitet, vi gör samma sak, alltså vi är både på intensivvården och som narkosläkare. Mm. Så har det varit sedan 50-talet faktiskt. Och intensivvård, har du kommit i ditt yrkesliv kommit i kontakt med den här typen av sjukdomar som covid-19 är inom intensivvården? Ja, inte covid-19 speciellt, nej, jag har gjort, inte vad jag minns, inte covid-19. Men däremot hade jag kontakt med svininfluensa, det har jag haft. Och speciellt i ett svininfluensafall som var det värsta jag någonsin haft faktiskt. Det var en fasansfull upplevelse, men patienten kom ut ur detta fasansfulla med livet i behåll och en månad sedan så var han helt tillfrisknad. Mm. Så det var mycket dramatiskt förlopp. Så den typen av influenser har jag behandlat. Alltså. Vi kanske ska säga det också att vi ska inte bara prata om de risker som finns med vaccinerna och biverkningarna, utan det som Sture kommer att berätta om är också behandlingsmetoder. Ja. Och särskilt då C-vitaminet som du har stor erfarenhet av har en fantastisk effekt egentligen. Ja, det har det. Men vi kanske inte skulle börja där egentligen. Så att om vi får komma tillbaka till frågan om hur vi ska skydda oss mot det här. Mot covid-19 och hur man kan behandla patienter som har blivit sjuka. Så du har ju en hemsida idag som ligger på Blogspot. Det heter Sture Blomberg utan punkt. Stureblomberg.blogspot.com. Och där har jag skrivit upp väldigt mycket av det som intresserar mig tidigare. Det handlar om tro, vetande och vetenskap. Men nu har det blivit sån akut situation med vaccinerna och covid-19 att jag också börjat gå in på sjukvårdsmetoder här. Och skrivit faktiskt ganska mycket om biverkningar med vacciner. Och det finns ju vetenskaplig litteratur som täcker kanske 20 olika typer av skademekanismer med de här. Och på min hemsida ligger 8-10 sådana skademekanismer som jag har gått igenom. Så att den som vill titta på detta får alla referenser. Och i referenserna som är en eller två så finns ytterligare referenser. Så man kan följa vetenskapen bakom de här biverkningarna
i detalj faktiskt. Det finns jättemycket skrivet om detta idag. Mm. Så vi kommer inte då gå in i alla referenserna, nej, men vi ska gå igenom de 8 biverkningar, ja, som du listar på din hemsida, ja, eller din blogg. Ja. Så om jag får börja med det, så, och du kom ju in på det här med spikproteinet som vi har tagit upp i flera program, och det som har varit kanske allra mest alarmerande nu på sistone är ju att det visar sig att spikproteinet, eller i varje fall det visar sig att vaccinet ansamlas i äggstockarna när man har gjort försök. Spikproteinet kan göra det. Jag tror, för att man ska förstå det här ordentligt, så måste man förstå historiken kring covid-19. Mm. Och jag skulle egentligen vilja börja med den, för att ringa in den. Mm. Det är så här, och redan från början när det här pandemin slog till, så var man inne på spåret att detta är ett laboratorievirus som har kommit loss. Det var faktiskt en del laboratoriearbetare som gick ut och sa detta. En är då försvunnen, en flydde till USA, har berättat i flera tv-program att det här höll de på med i det här Wuhan-labbet, att skapa ett monstervirus. Sen blev, var det den här kinesiska kvinnliga, ja, forskaren? Ja, det var det. Hon sa att det är precis det man håller på med. Och sen har det blivit detta väldigt förtalat, därför att Donald Trump sa ju en gång att detta är ett kinesiska virus. Då var man väldigt mot detta. Forskare gick ut och sa att detta är ett naturligt skapat virus och så. Och så var det tyst. Men sen skrevs det för tisen en lång artikel av en vetenskapsjournalist som heter Nicholas Wade. Och han har varit redaktör för både Science från 1967 till 71 och för Nature från 72 till 82 och för New York Times från 1982 till 2012, till han pensionerades. Han har fortsatt att frilansa. Han gjorde, tyckte jag, en fantastisk bedrift. Han som riktigt grävande journalist, så sökte han roten till detta. Och det är en lång artikel som jag faktiskt översatt och till svenska, för den lättare att läsa då. Det här visar att detta är ett virus som har skapats i Wuhan-labbet. Mm, och den artikeln, översättningen, den finns på din blogg? Jag kan inte lägga upp den. Som, den finns på andra bloggar, men du har fått den av mig. Alltså. Mm. Du har fått den av mig, ja, så du kan lägga upp den kanske. Men där visar han precis hur det gått till. Och vi vet idag, genom de tv-diskussioner som varit på Fox News, på andra tv-kanaler, vi vet idag att i det här Wuhan-labbet så har det förekommit en forskning som kallas gain of function. Alltså funktionsvinst eller funktionsfördel. Och den forskningen har gått ut på att skapa ett monstervis, att skapa ett så elakartat monster, för att om det någon gång skulle uppträda sånt monstervis i naturen, så skulle man kunna ha motmedel. För mig är det en väldigt krystad förklaring, men det visar att det finns en sån forskning som heter gain of function, och man vet också de här forskningsansökningarna, de är publicerade. Mm. De har en offentlighetsprincip i USA, och de här forskningsansökningarna, att man har den typen av forskning, de är publicerade. För det här är alltså amerikansk finansierad forskning som man då tror har bedrivits i Wuhan? Ja, den har bedrivits tillsammans med en Paul Barrick, en som arbetar i North Carolina på ett labb där. Han har på med detta där. Han har fört över den forskningen till kinesiska labbet och jobbar med en doktor som heter Dr. Chi, en kvinnlig doktor som kallas The Bat Lady. Och det här finansieras via något som heter EcoHealth. Det är en forskare som heter Peter Daszak. Och han satt och pratade om detta i december 1919. Jag såg den intervjun faktiskt. Han skröt om hur man gjorde de här, manipulerade de här virus för att göra dem så farliga som möjligt. Så det här finns alltså. Det pratar man, för om du säger december 1919, det är ju 2019. Förlåt, ja. 2019. För om du säger december 2019, Då var det ju precis i anslutning till att det här viruset hade kommit ut. Sen bröt pandemin ut då någon gång. Då. Ja. Så att vi vet idag att det har bedrivits en sån forskning att göra ett sånt virus. Mm. Och där var Fauci med på något sätt? Fauci med här, ja. Mm. Han har ju förnekat att det är genomfört, men han har fått erkänna att det var faktiskt, de har visat samtalen mellan honom och Zuckerberg, har visat att han är delaktig i den här gain of function, att skapa ett så kallat monstervirus. Men kan det finnas några goda avsikter med det, att man
Ja, vill lära sig vad som kan ske? Ja, eller? Ja, det är den motiveringen de har. Mm. Jag kan säga att jag tror att många har arbetat i goda avsikter, det tror jag. Mm. Mm. Men det är en väldig risk man tar. Och nu visar sig då att det här viruset har kommit ut i det här labbet. Jag tror att det står ganska klart att det är detta som har skett. Mm. Och den här journalisten visar hur helt orimlig teorin om att detta är ett naturligt skapat virus är. Detta är ett laboratorievirus som på något sätt snuckit ut. Mm. Och det får jag säga, det lyfter vi fram då tidigt 2020. Aha. När det här började Aha. diskuteras, kanske till och med 2019, Aha. att det är orimliga i att man skulle ha hittat på ett sjukhus, jag tror det var 6 stycken som hade blivit infekterade Aha. och man identifierade dem direkt i denna mångmiljonstad som att de hade blivit smittade med samma virus. Aha. Och det kändes inte trovärdigt, utan att man skulle faktiskt också veta varifrån viruset kom. De första som smittat faktiskt, har framgått nu i diskussion på amerikansk tv-senat, är 3 laboratoriearbetare på Wuhan-labbet. Så man visste ju redan då att de hade samma källa. Att 3 personer på ett labb skulle råka bli smittade från en djurmarknad, det är ju inte särskilt trovärdigt. Nej. Utan och detta kommer komma upp mer och mer. Så där har du så att säga, det här är den bild du har av hur viruset har uppstått, och då har det också kommit fram vacciner. Vi kanske också skulle ta den frågan, att kort redogöra för de här olika vaccinerna, hur de fungerar. Och det man oftast talar om är ju den mRNA-principen. Ja. Skulle du kunna ge en kort resumé av vad det innebär? Det är messenger RNA, det är det som kommer ut från cellens kärna som ett messenger, alltså. Det vill säga du har ett avskrift för hur proteinet ska se ut, och så tar sig det här messenger RNA ut ur kärnan via en kan man säga som ett hål där, eller en por där, och så går det till kärnans kan man säga maskiner som producerar proteiner. Är det mitokondrierna? Nej, detta är ribosomer. Jag menar det. Ribosomer. Mm. De producerar de här proteinerna. Så att här har du själva instruktionen, här är receptet för hur man producerar, ungefär som du har ett recept, du ska koka mat, va? Så här gör du för att göra det. Så här gör du för att göra protein. Mm. Detta är messenger RNA. Och det normala har ju varit då, när vi talar om vacciner, jag är inte vaccinmotståndare på något sätt, har aldrig varit detta. Jag är vaccinerad för allt möjligt. Mm. Utomlands har jag rest och tagit allting. Aldrig råkat till det. Så det handlar inte om det. Messenger RNA är på ett helt annat sätt, tycker jag. Därför att normalt är ju immunförsvarets normala roll är att försöka hålla alla inkräktare på utsidan. Bort med alla inkräktare. Vi har olika system för att hålla dem borta. Vi har magsäcksyra, vi har huden och så. Och när de kommer in och slutligen kommer in och inkräktar, så sugs de in i cellerna för att förstöras. Messenger RNA nu har man skapat ett vaccin där man producerar spikproteiner i cellerna. Mm. Och spikprotein visar sig nu ha många negativa effekter. Och det kan man förstå när man förstår att de har producerat det här viruset i Wuhan-labbet. Det kommer att bli alldeles glasklart att det är på det sättet. Mm. Och det är ett monstervirus med massa egenskaper som visar sig vara skadliga för människor. Så att det här funktionen är då att det finns det här messenger RNA som kommer från cellens kärna, och det går ut till ribosomer, fabriker, som är någon slags fabrik för att sen producera proteiner. Ja, så är det. Och här är vi inne i mekanismer kring hur vi levande varelser fungerar. Då. Ja, så är det. Så det här är grundläggande mekanismer, och då har man skapat en sån här kod som gör det här speciella proteinet, och det är då spikproteinet. Ja. Och du säger att det är egentligen någonting som man kom fram till att det är ganska farligt. Ja, det visar sig nu att de har satsat, Peter Daszak säger att de satsar på spikprotein, så det är detta som har visat sig vara rätt skadligt. Va? Mm. Normalt har man ansett att spikproteinet, det är bara en yttre del som ska bara öppna cellen, det är själva koden inne i viruset som man anser är farlig då.
och inte spiken i sig. Va? Men här har man arbetat väldigt mycket med den här spiken i det här labbet för att göra detta väldigt skadligt. Mm. Och då kommer man in på en annan sak här, därför att när man har ett främmande antigen som är spikprotein, så bildas det antikroppar. Ett antigen, det är alltså... Det är det främmande ämnet som ger upphov till bildning av antikroppar för att angripa antigenet. Mm. Antigenet. Så antigenet är det främmande ämnet, antikroppen är det som ska angripa det främmande ämnet. Mm. Och fäster sig däremot. Så att det förhindrar att det här främmande ämnet kan komma vidare och sprida sig. Mm. Ja. Det visar sig nu att när man tittar på det, finns en studie som är gjord som visar att de undersökte då, tittar, de använde sig av konvalescensserum från patienter, de här referenserna finns, konvalescensserum, och så tittar man på 55 olika proteiner som valt ut efter att de var rätt mycket inblandade i autoimmuna sjukdomar från olika delar av kroppen, hjärnan, tyroidea, hjärtat, lungorna, levern och så vidare. Så vidare. Och det visar då att 28 av de här proteinerna angreps av antikropparna. Mm. För att stanna det lite ögonblick, för det här är ju väldigt komplicerat, men det är det som är också gör spännande att få en liten inblick i. Men när vi säger då proteiner här, så är det då så egentligen att vår kropp är till stor del byggd av proteiner. Ja, det är det. Så när du säger att det är 55 proteiner från olika kroppsdelar, ja, så är det då så att säga, det är byggstenar i vår egen kropp. Det är byggstenar. Och de angrips då av den här antikropparna. Så om det börjar med ett spikprotein som vi då kallar för antigenet. Ja. Då bildas det antikroppar mot spikprotein, och det är det som folk kan gå och undersöka om de har antikroppar. Ja, just det. Mm. Och har de då antikroppar, då säger du att de antikropparna, de kan också angripa 28 av 55. Av 55 undersökta proteiner. Ja. Och det kan finnas kanske ännu fler proteiner i kroppen, olika typer. Ja, det är, alltså kroppen producerar normalt, en cell kan producera 100 000 olika proteiner. Ja. Så kroppen innehåller en mängd olika proteiner som alla är konstruerade lite olika. Ja, mm. Men de här antikropparna kan då angripa, hittills vet vi då 28 av 55 som man har undersökt, av kroppens egna proteiner. Ja. Men om de här antikropparna börjar angripa våra egna proteiner, vad blir följden av det? Alltså antikropparna, proteinerna är ju ett slags precisionsinstrument då. Det är som verktyg, precisionsverktyg. Va? De ska nycklar som passar i olika typer av lås. Va? Får de en sak som hängs på där, en molekyl som hängs på. Va? En antikropp. En antikropp, så kan ju inte nyckeln fungera längre. Det är ungefär som att svetsa på en metallblabba. Eller lägga tuggummi på nyckeln, den kan inte fungera längre. Så att när antikroppar angriper proteiner, så kan inte de precisionsinstrumenten fungera längre. Mm. Och vad händer då om vi säger i levern? Det är det man får sjukdomar, då får man olika typer av sjukdomar. Så då, för att då, och rent konkret så kan det betyda att antikropparna angriper de egna organen. Ja, det är det. Så att de proteiner som finns, som bygger upp levern, ja, då exempelvis, ja, eller, ja, eller benmärgen, ja, de angrips då av kroppens egna antikroppar. Ja. Så är det. I det här fallet är det så. Normalt har det nog inte varit på EDN-expresset, men det är det som gör att man, det är det som gör, det är ytterligare en sak som gör att detta är ett konstruerat virus. Så om man räknar ut sannolikheten för att du ska angripa 28, jag räknar på detta, det finns 100 000 protein, 100 000 olika proteiner i kroppen. Sannolikheten för att man ska, det ska finnas en som korsreagerar med en liten del på 5 eller 6 sådana här sekvenser, aminosyresekvenser, är en på 640. Så sannolikheten att man ska angripa 28 stycken av 55 undersökta, det är en chans på 10/78. Så det ytterligare bestyrker att detta är ett producerat virus. Det är producerat spikprotein, och det är producerat
för att skapa ett väldigt skadligt virus. Mm. Gain of function, det är precis det de har satsat på. Ett mycket farligt virus. Det kommer vara själva målsättningen. Men målsättningen var inte att det skulle komma ut, utan att man skulle lära sig av detta. Så att, nu, beskriver du den här uträkningen på din blogg? Ja, den som är nyfiken. För att om man säger 10 upphöjt till 78, så jag ska lägga in den. Jag skrev den till dig, alltså, men jag ska lägga in den. För om man säger så här, det man har gjort då, man har fått fram ett virus, och du säger att det här viruset är skapat, och viruset har spikproteiner, och det har en stor del av våra men 28 av våra egna proteiner har sekvenser som finns i det här spikproteinet. Ja, sekvenser. Och det säger du, korta sekvenser, ja. Och det skulle aldrig kunna ske av en slump. Nej, utan någon har stoppat in några sekvenser. En och annan kanske skulle kunna slumpvis, men inte 28. Nej. Det är helt omöjligt. Så att i och med att det här viruset då har 28 av de här sekvenserna i sig, så när vi nu försöker skapa ett det vi kallar för vaccin som ska skapa de här spikproteinerna i kroppen, att kroppen ska börja producera spikproteiner, då innehåller de också de här 28 proteinerna, för de kopierar. Det måste de göra. Ja. Jag tror det är därför vi har de här, vi ser ju väldigt mycket biverkningar här, för det är många som har dött, alltså. Många som får väldigt många biverkningar, jag har beskrivit 8 av dem här. Och det är bara baserat på den vetenskapliga litteratur som finns. Va? Jag har inga egna åsikter om detta, det är baserat på den litteratur som jag har gått igenom. Mm. Och den har jag inte hittat själv, utan detta är Dr. Cherry Tenpenny som har pratat om detta. Det finns flera amerikanska doktorer, välmeriterade doktorer, som har undersökt detta under lång tid. Va? Tenpenny är den som ägnar sig åt detta. Hon säger själv att hon ägnar sig åt detta i 20 år. Och hon har tagit fram mycket av den här litteraturen. Det finns mycket litteratur om detta. Mm. Den är okänd för doktorerna, därför att många av de här faktorerna som jag pratar om, det som kallas anti-independent enhancement till exempel, som var helt okänt för mig. Det finns jättemycket litteratur om detta när man letar. Det finns beskrivet, forskarna ligger långt, långt före oss vanliga doktorer när det gäller att ta reda på biverkningar. De har gjort jättemycket om allting. Alltså. Ja. Allt detta finns. Om jag bara får stanna upp ett litet ögonblick här, där du säger att viruset har spikproteiner på sig. Det är de här kronorna som sitter på viruset som gör att det kallas för coronavirus och gör att det ser så speciellt ut. Och de spikproteinerna som sitter på ytan, de innehåller då 28 innehåller 28 sekvenser som egentligen är hämtade från människokroppen. Ja, verkar så. Och då när vi gör det här som vi kallar för vaccin, som egentligen som vi då sprutar in i kroppen när vi tar den här sprutan, då får det våra celler att börja producera det här spikproteinet, en kopia av de spikproteiner som finns på viruset. Precis så är det. Och för att få dem att göra de här kopiorna så har man då en mRNA-kod som är en instruktion till cellerna får dem att börja producera. Så att det är ju ett oerhört komplicerat förlopp allt det här. Men det betyder ju då att den här koden, hur har man fått fram mRNA-koden som gör att cellerna börjar producera det? För det är ju inte själva spikproteinet, utan det är ju koden ritningen för att göra spikproteinet. De har ju hållit på med det ganska länge. Jag tror att messenger RNA, jag tror jag kom fram och började forska på detta redan på 1990-talet, tror jag. Och de höll ju på med messenger RNA 2002 när det gäller SARS-1. Så de har kunnat göra de här sakerna. Jag vet inte hur de har fått det. Jag tror att de har fått den här koden från, jag tror att kineserna har lämnat ut den koden. Annars kan jag läste en referens som Ralf Sundberg angav, en forskargrupp som ganska snabbt tog fram, hade isolerat SARS-2-virus och ganska snabbt inom bara ett dygn eller två dygn kunde ta fram själva sekvensen. Så koden. Jag tror att man kan få fram den koden ganska snabbt. Men då är det koden för spikproteinet, så det är inte mRNA-koden, så att säga. Nej, men det vet man. Alltså de är, mRNA, den, vet du spikproteinet, så vet du också messenger-koden.
Då kan man få fram. Ja, ja, det finns kartotek här. Väldigt många kartotek som visar precis hur du kodar. Jag skrev på min sida, det finns en som heter Blast och det finns flera olika koder som vet exakt hur man får fram vad, vilken messenger och kod som kodar för vilket protein. Så det vet man. Och det här finns kartotek för detta. Det kan man snabbt få fram. Det är nästan ofattbart att forskningen är på den här nivån. Ja, för mRNA-koden, den kan man ju nästan likna vid en programvara igen. Ja, det är det. Precis. Så det är en programvara som cellen skickar ut för att producera någonting. Ja. Som då sen är det här spikproteinet. Men forskningen är där så att man klarar av att göra det här och du menar att det finns hela kartotek för detta. Ja, och det kan till och med vara så att koden kommer från en och samma källa. Så alla de här vaccinerna, de har ett och samma ursprung. Skulle kunna vara så, jag vet inte. Jag skulle kunna mycket väl tänka mig att kineserna lämnar ut den koden i början av pandemin. Alltså att de isolerar det viruset och lämnar ut den koden för det viruset, spikproteinet och alla de här. Det finns ju flera andra proteiner här. Det är möjligt att de kartlade den koden och lämnat ut detta. Så man kan göra ett vaccin på detta. För det är ju förbryllande att alla har fått fram med lite olika metoder fått fram det här vaccinet som producerar det här spikproteinet på lite olika sätt, men det är samma resultat och det har gått väldigt fort. Ja, men jag tror att de är ganska snabba på att isolera och ta reda på från det aktuella isolaten de har gjort, men kan också fått det från en och samma källa. Jag vet inte. Peter Abelin nämnde i ett program här tidigare att den här teknologin med mRNA-vaccin, att den har tagits fram bland annat för att gå in i den här processen och stoppa produktion av proteiner. Nu har den gått in för att starta produktion av spikprotein, men att metodiken, den finns också för att gå in och stoppa. Ja. Känner du igen det? Ja, jag känner inte till det ens. Jag kan mycket väl tänka mig det. Så att för om det vore så, då kanske man kan gå in och stoppa produktionen av de här spikproteinerna genom att spruta in ett annat mRNA. Ja, jag kan inte detta. Men, jag känner inte till detta, men det är fullt möjligt. För i så fall skulle det kunna komma ett motmedel om det visar sig att det här är farligt. Ja, jag tror att det kommer komma motmedel. Men om vi, då har vi berört hur det här går till och hela den här produktionen som är oerhört komplicerad. Men om man skulle gå vidare och bara fundera kring, du säger att spikproteinerna är farliga. Och Peter Daszak har ju sagt, han som gav hela det anslaget till kinesiska labbet i USA, EcoHealth-organisationen, han fick ju pengar från det här myndigheten som Fauci är chef för, gick ju via EcoHealth, gått till kinesiska forskaren Dr. Qi, the Bat Lady. Han sa ju rätt att de har satsat ganska mycket på att utveckla spikprotein och göra detta farligt. Och nu tror jag att de flesta anser att spikprotein var ju bara något som skulle öppna cellen. Det skulle vara helt ofarligt i sig, va? Det är därför man har skapat det här messengern mot spikprotein, för det var ett ganska ofarlig del av viruset, har man tänkt sig. Men nu säger han att de har satsat på att det verkar som att de har satsat på att göra själva spikproteinet väldigt farligt. Men då måste ju de ha vetat om det är samma forskningsarbete som också kanske till och med lämnar ut koden för spikproteinet. Då måste de ha vetat att det här vaccinet kommer bli jättefarligt. Ja, det är spekulationer. Ja, visst. Det kan vara så. För de måste ju veta vad som var i det. Ja, vet inte. Ja, visst. Men du listar olika biverkningar som är kopplade till det här, och bland annat att man kan få blodproppar. Ja, det är mest välkända, tror jag, va? Mm. Blodpropparna. Ja, hur fungerar det? Varför får man det? Ja, man tror att man har kartlagt det ganska väl. Ett tag visste man inte riktigt vad det beror på, men normalt är det så att du har vissa delar i blodströmmen som skapar blodproppar och vissa som motverkar det. I cellens, i själva blodkärlets inre skikt, endotelet, där finns heparin. Ganska mycket heparin faktiskt. Och det, heparin, det är det man ger för att man ska inte få blodpropp. Nej, just det. Mm. Och sen finns det på själva trombocyterna. Trombocyterna är små delar av små blodkroppar, kan man säga.
de kommer från megakaryocyter. En megakaryocyt, de lever bara i, tror det är 20 dagar. Där de kan, en megakaryocyt, en jättestor cell, kan producera upp till 6000 sådana här trombocyter. De lever väldigt kort tid. Men de har då en faktor på sig som heter faktor 4. Och den faktorn kan, när det blir en skada i kärlet, så kommer den i kontakt med ett annat lager utanför endotelet. Och då blir det en bildning av blodpropp direkt. Och så. Men för att detta inte ska ske normalt, så har man, så kopplas heparinet ihop med den här faktor 4 och då flyter allting gott och väl, va? Men man har visat att om man ger heparin till exempel intravenöst, så finns det vissa människor som får en blodproppsbildning av detta. Mm. En väldigt liten del, så det kan ske där. Det är verkligen som att som här människan så tolkas detta som att detta är ett främmande ämne. Den här kombinationen med heparin faktor 4 är främmande. Och då reagerar antikropparna där. Så då, hur kopplar det till det här? Ja. Det är kopplat till antikroppen, men inte till spikproteinet direkt, utan det är antikroppen. Nej. Ja, och så säger man nu säger man då att man tror att det är samma sak här med det antikroppar här som har reagerat även här, att det bildas en, vad kallar vi det? Vi kallar det för VIPIT, va? Vaccininducerad protrombotisk immunotrombocytopeni. Alltså. Så vaccinet tror man då kan skapa en sån här antikroppsreaktion i sig, va? Så att du får de här blodpropparna som är liknande de blodproppar som man kan få när man tar heparin. Det tror man det går till. Alltså. Och då får du blodproppar samtidigt som du kan börja blöda. Mm. Men det är ju tydligen inte så många fall. Det är ju inte så många som har fått detta egentligen. Men det var det man reagerade på när det var AstraZeneca och norska läkare. Ja, man reagerade på detta, men det är inte så många faktiskt. Alltså. Nej. Som man får, jag räknar med, men man har sett då att en del av de propparna sätter sig i sinus, det stora blodkärlet i venen som går ut efter skallbasen, skalltaket här. Där sätter de sig och där är det väldigt svårt att få dem. Mm. Man har sett väldigt många sådana. När jag läste medicin så hörde man nästan bara talas om sådana som väldigt livsfarliga. Därför att om blodet inte kan dräneras från hjärnan, så kan det heller inte tillföras någonting. Så de var väldigt livsfarliga, men nu har man sett väldigt många sådana fall. Men blodpropparna och blödningarna är ännu inte så förfärligt många om man räknar på det. Så säger statistiken i alla fall. Ja, statistiken, fast får man så in det, för det är väl en problematik i det här när folk dör. Ja. Hur bokför man det här kopplat till vaccinet? Ja. Jag vågar inte säga detta. Jag tror att man bokför väldigt lite ifrån till de biverkningar man ser. Mm. Och jag tror inte... Ja, det var någon som sa, jag tror det var på tv igår, att om någon dör så ska han ändå mildra att han har dött. Alltså, men det kan han ju inte, för han har dött, va? Och vaccin. Men det är klart att det är en underrapportering här. Hur stor den är, det vet inte jag. Nej, och anhöriga som har råkat ut för ett plötsligt dödsfall, ja, de har annat att tänka på än att anmäla biverkningar. Ja, och vad man svarar på är att kan det förklaras med vaccinering. Det är väldigt svårt att svara på, men frågan som man ska ställa är, kan man bortse från att det är? Mm. Kan man utesluta att det är en vaccininducerad? Så, när det gäller med blodproppar så har man ju sagt att det är klart att det är vaccinet som har gjort detta. Ja, för det stoppade ju AstraZeneca. Ja, det är klart att det är vaccinet som har gjort detta. Men om det nu är antikroppen som genererar blodproppen, vaccinerna har ju samma spikproteiner och det borde bli samma antikroppar. Så varför skulle just AstraZeneca vara farliga? Ja, man tror, ja. Men det är nog inte riktigt klarlagt vad mekanismen går till. Men man tror att det finns, om vi lämnar den frågan. Ja. Och det här är inte den allvarligaste biverkningen som du säger. Utan det är trots allt marginellt. Men det är en av de som har blivit mest uppmärksammade. Ja, det tror jag. Mm. Innan vi går vidare vill vi påminna om att SvebTV är en obunden kanal. Vi är endast beroende av våra tittare för ekonomiskt stöd. Notera att vårt nya Swish-nummer är 123-535-8692. Och om vi lämnar det, så det som kom fram här, och det var från Japan, och jag tror att jag uppfattat som att det beror på att de även där har någon form av offentlighetsprincip, och någon har begärt ut information om hur vaccinerna fungerar.
Och då har man fått ut, jag kan lägga på den här, den kurva som, det är kurvor som beskriver hur mycket av de här vaccinerna som hamnar i olika kroppsorgan. Mm. Och den här som pekar rakt upp i himlen, ser här, ovarien, ja. Det är äggstocks, ja, ja. Mm. Anrikningen. Ja, det. Så här anrikas vaccinet i, ja, äggstockarna. Ja. Vet man vad det kan innebära? Vad kan följden bli av det? Nej, man misstänker ju infertilitet, men man har sagt att det är inte klarat ännu. Alltså, det kan alltså leda till detta. Det går inte att utsluta att det är så. Men det är inte klarlagt ännu. Nej. Det finns en annan infallsvinkel på infertilitet. Nej, det var ju som Pfizers egen för detta vicepresident, så vad jag kommer inte ihåg vad han heter. Han avgick 2011 och Michael Gidon har pratat mycket om detta. Mm. Han menar då att det finns en annan mekanism bakom infertilitetsdiskussion här. Och det är att det här spikproteinet innehåller då en sekvens som finns också hos syncytin 1. Syncytin 1, det är protein som är viktigt för att man ska kunna bilda placenta. Och han menar att antikropparna, placentan, det är livmoderkakan. Mm. Och det finns ju flera dödsfall beskrivna när de har fått sprutan. Och det var en kvinna som refereras från en läkare uppe i North Carolina, tror jag. Han berättade hans vän, hon hade varit 7:e månaden och sen så hade hon plötsligt dött. Eller fostret hade dött och fått missfall i 7:e månaden dagen efter hon har fått sin vaccinspruta. Mm. Ja. Orsakslåpet är väl kanske inte klarat det, men vad Michael Gidon här säger är att det här spikproteinet har en sekvens gemensam med syncytin 1, som är ett protein som bildar livmoderkaka. Och det är ett av de här 28 sekvenserna? Som nej, det var utanför detta. Det var utanför det? Ja, utanför detta. Mm. Och det var hans påstående, och det visade sig då att, och då menar att antikropparna kan angripa detta. Och kan vi ge upphov till infertilitet. Deras talsperson gick ut och förnekade detta. Hon erkände visserligen att det var en sekvens på fyra aminosyror som var gemensamma. Normalt räknar man bara 5 aminosyror i sekvens i tillräckligt för att antikropp ska kunna korsreagera. Det är vad man ser i litteraturen, det räknar man med. Så kallade pentapeptider. 5 i det. Och frågan är vad som är... Hur många det är här, det vet inte jag. Men han slår alltså larm för att man måste vara försiktig här, va? Mm. Det kan vara så. Det kan vara så, ja. Jag vet inte. Men det man har sett då, nu är det här baserat på djurförsök, vad jag förstår. Så att det var någon som förklarade att man har försett vaccinen med radioaktiv isotop och så har man kunnat följa vart det har tagit vägen. Ja. I den studien som kom fram i Japan. Mm, mm, mm. Och men om det betyder att vaccinet samlas där, skulle det då kunna också betyda att spikproteinerna produceras där, och då får man också antikropparna att vara samlade där? Det är ju högre. Ja, det är för svårt för mig. Ingen vet förmodligen. Nej, jag vågar inte svara på det. Vad man vet, och det har jag ju läst i litteraturen, att det är i ovarie och testiklar så är det väldigt mycket ACE2-receptorer, det vet jag. Ovarien, det är äggstockarna där? Ja, i äggstockarna. Mm. Det finns ju överallt, men speciellt i äggstockarna, och där finns de här receptorerna. ACE2, det är där man säger som spikprotein tar sig in i cellen. Så det vet jag sedan tidigare, att där finns det väldigt mycket sådana receptorer. Ja. Och vad händer då när de tar sig in i cellen? Ja, jag vet inte riktigt. Nej. En annan sak som man kan se i det här diagrammet är att även benmärgen får en hög anrikning av det här vaccinet. Ja. Och vad kan det medföra? Blodbildningen. Alla blodkroppar bildas ju där. Leukemi kopplas ju till benmärgen. Ja, även trombocyterna bildas där. Blodkroppar, vita blodkroppar, lymfocyter, leukocyter, röda blodkroppar, trombocyter, megakaryocyter, all blodbildning sker i benmärgen. Så det skulle kunna ha en viss betydelse, ja.
För det man har talat om tidigare har ju varit att det här vaccinet det stannar i armen och i muskeln i armen och det ska liksom, det är där som det ska hända. Men det här tyder ju på att det är tvärtom, det rör sig i ja, kroppen. Ja, jag har aldrig förstått det att det skulle stanna i armen. Dr. Cherry Telpenny påpekar att till exempel Johnson & Johnsons vaccin som är ett DNA-vaccin, det sprutas in med 50 miljarder partiklar. Messenger RNA, 50 miljarder. Förstår inte vitsen med att det skulle stanna i axeln, 50 miljarder messenger partiklar. Varför ska det göra det? Mm. Det är väl rimligt, det är en forskare som gått ut nu, heter han Baram, eller, som har forskat mycket med de här och gjort avbön och sagt att han trodde att det skulle stanna i axeln, insatt att det här messenger går överallt i hela kroppen. Hur kan man tro att finns det någonting som stannar så lokalt? Nej, som man sprutar jag in? Tror inte det. Jag menar, du har ju blodkällor, varför skulle det stanna där? Det är klart att det går in i blodet och fördelas till olika celler. Jag kan inte tänka mig annat. Men jag vet inga undersökningar på detta. Men, så att man kan säga att det som kommer fram i varje fall det är att äggstockarna är utsatta för den här injektionen på ett eller annat sätt. De har många ACE2-receptorer, ja. Mm. Och det ansamlas där, visst. Vad det betyder vet vi inte riktigt. Och du sa även testiklarna. Kan det vara så att det här på något sätt följer med sperma? Ja, så, det tror jag. Så om vi säger att man har samlag med en kvinna, kan det då också vara så att man för över spikproteiner? Eller messenger? Ja, jag tror inte det spelar stor. Det kan inte spela stor roll, det tror inte jag. Nej. Nej, tror inte. Det tror jag inte. Svårt att tänka mig det. Så att det här, men det här är någonting som gör att kvinnor kanske blir mer utsatta för det här i och med att det ändå verkar vara förhållandevis hög koncentration kopplat till äggstockarna. Ja. Jag vågar inte säga mer än att jag tror man ska vara försiktig med, man ska veta om att det finns en risk för detta. Va? Mm. Man har inte kommit längre så att det finns, möjligtvis finns det en risk. Ingen vet riktigt vad som händer. Sen är det... Så man ska vara, kvinnor ska ju vara försiktiga med allting när de är gravida. Mm. De ska undvika att äta okända mediciner eller med olika typer av mediciner. De ska vara lika försiktiga med sina vaccinationer, tycker jag. Mm. Vi vet inte ännu. För stock, det är ju på engelska är ju det lager så att säga. Ja. Och ägg, det här är ju egentligen inte ägglager om vi pratar äggstockar. Men det har säkert flera funktioner. Ja. Men en av dem är ju att där finns då de ägg som en kvinna har. Ja. Och jag har fått förklarat att när en flicka föds så har hon alla de ägg som hon sen kommer att... 400 000 ägg. Som hon sen kommer kunna avge under sin livstid. Ja, hon avger inte alla, men hon har 400 000 ägg. Det är så många? Ja, 400 000 ägg har man. Så att, men ändå, att skulle någonting ta sig in i det här lagret och skada äggen, ja, då är det oåterkalleligt. Ja, men detta blir spekulation. Det är spekulation, men om. Ja, ja. Mm. Detta är en spekulation. Men ändå, det här ägglagret, det är någonting som man bör vara lite försiktig med, sannolikt. Ja, ja. Jag är orolig för det här med infertilitet, det är jag. Mm. Mycket oro för det. Och det betyder ju också att om man skulle börja vaccinera barn och det här tar sig in i unga flickors äggstockar och om det skulle vara skadligt för äggen så kan det betyda att hon aldrig kan få barn. Ja, så kan det vara. Så kan det vara. Nu kom ju en debattartikel från Lagerkrans och ytterligare några läkare som sa det att vi behöver vaccinera barn. Och jag vet att du har haft synpunkter på det här. Ja, jag har ju läst och varit med, skrivit under artiklar som protesterar mot en del av vaccination av yngre människor än 65 år. Så jag tycker att det är ganska vågat att gå ut med sånt bud. Det är 0,15% i mortaliteten i covid-19, 0,15%. Vad innebär det då? Att 0,15% av befolkningen har dött och dör av covid-19. Alltså. Av hela befolkningen eller bara av de som blir smittade? Ja, av hela befolkningen tror jag. 0,15% har dött med covid-19? Ja, jag förstår. Ja. Mm.
Och, det vill säga barn blir inte alls sjuka. Va? Barn är ytterst lite sjuka. Och unga människor är inte heller sjuka. Varför ska man då vaccinera hela befolkningen? Jag förstår inte detta. Det finns ju motmedel idag. Vi har ju D-vitamin, vi har C-vitamin, vi har ivermektin, vi har hydroxychloroquin, vi har ju zink, vi har jättemycket medicin idag som fungerar. Men nu kommer vi bort från ämnet lite. Ja, men det gör det inte så mycket. Vi kan komma tillbaka till det kanske, ja, okay. men och det här kopplar till det som du kallade på din hemsida för den antigenens arvsynd, men skulle jag tro. För, ja. Låt oss komma tillbaka till det, men du nämnde detta med D-vitamin och C-vitamin och zink, och det här är ju någonting som finns att köpa på nätet. Jag tror man kan köpa ett kvarts kilo C-vitamin för 100 kronor eller någonting. Så att det är sånt som inte kostar någonting. Nej. Och D-vitaminet kostar inte heller någonting. Och där har ju Lars Bern tidigare förklarat att D-vitamin och zink, det gör att man, risken för att man får en allvarlig covid-19 minskar rejält. Håller du med om det? Ja. Det finns en studie, gjordes en studie i Indonesien för ett tag sedan, och det var 780 patienter. Ja. Och där tittar man på, indelade i tre grupper, de som hade under 20 nanogram per milliliter av det D-vitamin som man mätte då, så det är en aktiva eller den passiva molekylen, men det man måtte man har under 20 nanogram, det brukar vara brist, det är då under den gränsen kan människor få rakit alltså. Och det har vi inte så mycket, men det var så att de som hade covid-19 och hade under 20 nanogram per milliliter, där dog 99%. Ja, de som hade bara brist, men inte allvarlig brist utan måttlig brist, under 30 nanogram per milliliter, där dog 88%. Och de som hade över den gränsen, alltså hade ansetts ha tillräckligt med D-vitamin, där dog bara 4,1%. Så det är en stor skillnad på de som har, och det betyder att solen är enormt viktig. Jag tror inte läkarkåren i allmänhet, jag har aldrig förstått det tidigare, att solen är så enormt viktig. Mm. Solljus, det påstås nu när man läser litteratur att 2000 gener påverkas av D-vitamin. Alltså D-vitamin går in i kärnan och påverkar kärnan, påverkar DNA. Så det har en jättestor betydelse. Och solljuset är ju just genom att då öka produktionen av D-vitamin. Ja, D-vitamin. Du har ju en kolesterolmolekyl och så blir det D-vitamin. Och det går till alla organ. Och det går in i kärnan. Det stannar inte i huden utan det går in i kärnan och påverkar DNA. Mm. Så att detta är någonting som läkarkåren i allmänhet inte riktigt har förstått, måste jag säga. Mm. Och jag har heller inte förstått det. Under hela 1900-talet pratade man bara om D-vitamin i frågan om skelettbildning. Under de sista 20 åren har forskningen bara handlat om, nästan bara handlat om immunitetsskyddet. Det ökar immuniteten jättemycket. Infektionsskyddet är enormt viktigt. D-vitamin skapar två viktiga, det skapas i slemhinnan, i hals och munhåla och i bihålor, och det bildar två viktiga protein som heter defensin och katalysidin som dödar alla bakterier och virus. Så det är enormt viktigt för infektionsförsvaret. Och det förklarar detta. Jag äter till exempel 5000 i D-vitamin varje dag, har gjort det ett helt år. Men innan dess hade jag väldigt lite kunskap om detta. Det är någonting som har legat vid sidan om. Man har så mycket annat att göra som doktor, så att man, vitaminerna, det bryr man sig inte så mycket om. Vi har ingen vitaminbrist, så behöver inte bry sig så mycket om detta. Men nu har jag förstått att detta är enormt viktigt. Jag kanske får lyfta den frågan igen. Vi har tagit upp det i tre program tidigare. Ja. Och ställt frågan om det är någon av våra tittare som har tagit just 5000 IE, som du sa. Ja. 5000 internationella enheter om dagen. Ja. Och även zink. Och som också har blivit allvarligt sjuka i covid-19. Så, för då skulle vi gärna vilja få kontakt. För att än så länge har vi faktiskt inte fått någon respons på det. Jag tror inte man blir det sen.
Så det du säger att det kan faktiskt vara så viktigt så att det avgör om man blir allvarligt sjuk eller inte. Ja, solljuset är enormt viktigt. Och det är också det som förklarar att eller är det snarast som förklarar att smittan går ner så på sommaren? Eller är det Jag tror det. Alltså vi får ju inte solljus efter augusti. Vi får UVB-strålarna, då måste man ju upp över 35 inklinationen som man säger, va? Man står över 35 grader för att UVB ska ta sig igenom atmosfären. Så från maj till augusti har vi UVB-strålar. Men sen lever vi på den D-vitamin som vi lagrar upp en 3-4 månader kanske till december. Sen är det slut. Så man får inte tillräckligt med födan varierad kost? Nej, ytterst lite. Och även i andra länder, det visar sig att det är mycket D-vitaminbrist också i andra länder. Någon som jämför det kan inte vara D-vitaminbrist som doktor, för de har ju D-vitaminbrist i andra länder också. Jo, men de kläder ju på sig. Mm. Muslimerna har ju till exempel långa, mörka, de tilltäcker hela ansiktet och så, va? De håller sig i skuggan. Mm. Men de människor som är ute i solen, som massajer, de har helt andra värden. Mm. De har helt andra värden. Om vi lämnar då frågan vitamin, vi ska komma tillbaka till C-vitamin, ja. För där har du gjort, skulle jag säga, som jag förstår det, ändå banbrytande forskning eller litteraturledning. Litteraturledning, men du har också gjort tillämpad forskning. Det har jag gjort. Som har haft stor framgång och livsavgörande framgång. Ja. Så det måste vi komma tillbaka till. Men innan vi gör det, du snuddade vid det här med barnvaccination. Ja. Och du sa att barn blir ju inte sjuka, men du har också förklarat varför, och du kallade det då för den antigenens arvsynd. Ja, berätta, vad handlar det om? Ja, det är, i den klassiska immunologin så har man ju sagt detta, att när du får ett antigen, va, så bildas det en antikropp som passar den här antigenen exakt. Va. Om du får in ett virus så får du en antikropp som passar exakt, den känner igen det exakt. Och sen när du får en ny snarlik sjukdom, så får du ett nytt, med en annan antigen som är lite annorlunda, så får du en ny antikropp som passar exakt. Va? Men redan på 40-talet, så man förstår att så var det inte riktigt. Utan det blev inte riktigt så bra. Man kunde liksom vaccinera folk för influensa flera gånger, så kunde det bli sämre och sämre effekt. Och ibland kunde man faktiskt bli riktigt sjuk när man var vaccinerad. Och de som fått influensavacciner kan till exempel bli mycket sjukare i covid-19 och sånt. Har man konstaterat det? Ja, de har gjort. Fast jag har inte några referenser här. Men sen på 60-talet fann man då thailändska barn som har fått dengfeber. Och när de fick en dengfeber en andra gång, det finns fyra varianter, en annan variant av detta, så kunde de bli extremt sjuka. De fick hemorragisk form och med hög dödlighet alltså. Första gången, okej, de fick antikropp, andra gången så blev de extremt dåliga, kunde dö. Det borde inte vara så enligt den klassiska teorin, men då har man visat att det finns något som gör att man får antikropp mot den första infektionen ganska exakt. Sen får du en annan variant som påminner om denna, men den är inte exakt, och då uppfattar kroppen detta som att det är egentligen samma virus som man fick förra gången, så det duger med de gamla antikropparna. Men de gamla antikropparna duger inte riktigt. De fäster sig visserligen på detta virus, på de proteiner som ska fästa, men då räcker för dem att de ska dra in det här viruset, den skadliga agens, i cellen, men sen tappar de greppet om den. Så den förökar sig, och det visar sig att man blir mycket, mycket sjukare. Va? Så att om du får en variant av samma virus, så använder du gamla antikroppar, de som fick för första infektionen. Du använder för den nya infektionen, och de passar inte, de är inte riktigt adekvata. Så du blir mycket svårare sjuk. Och det har man visat. Så om du är ett barn som blir infekterad med covid-19, ja. då producerar kroppen antikroppar som passar perfekt och tar död på viruset. Ja. Men om du är en gammal människa och har varit infekterad med något liknande coronavirus. För coronavirus har ju alltid funnits. Ja, just det. Då passar det ganska bra, så bra att det inte bildas nya antikroppar. Nej.
Men de gamla är för dåliga att ta död på. Man har visat det. Det är det som är så konstigt med hela den här situationen. Vi har ju gamla människor som blir riktigt, riktigt dåliga. Och så finns det gamla som inte blir riktigt dåliga. Nej. Min syster blev, hon fick, hon 81 år gammal, fick hon covid-19. Hon blev extremt dålig. Hon var nära döden och de ville stänga av respiratorn för henne. Men förlåt, det blev annorlunda för jag grep in där. Ja, det måste vi nästan komma till. Ja, just det. Men hennes make då, i samma ålder, han blev inte riktigt lika sjuk. Mm. Ja. Och de har funnit detta, att 30-40% av de patienter som har covid-19, de har haft höga titrar och IgE väldigt tidigt i förloppet. IgE, det är någon form av antikropp? IgG, ja. Immunglobulin G, va. Det normala är när du får en infektion att du bildar först M, IgM, och de kom först. Och IgG kommer först efter 2-3 veckor, va, på en ny infektion. Nu fann man då att de här människorna som var riktigt, riktigt dåliga, va, de hade IgG-antikroppar väldigt tidigt i förloppet. Mm. Och det skulle de inte ha. Nej. Och det tyder på att detta var ett minne från en gammal. De använde de gamla antikropparna mot en ny infektion. Och det stämmer inte riktigt. Det stämmer inte riktigt. Så de inte riktigt. När de drog in den här antigenen då i sin makrofag, va, så förökar den sig bara där inne. Antikropparna tappar greppet, de kunde inte göra något. Och det är det som är förklaringen till att man har tittat på djurförsök här, va. Det som kallas makrofag 2. Det har makrofag 1. När jag läste medicin så fanns det bara en typ av makrofag. Makrofager, makro betyder stor och fagare betyder äta. De är storätare, de äter alla bakterier, alla virus. De åker runt och äter upp de här som är utpekade. Äter det upp, ja. Men den första typen visar sig att de är väldigt aggressiva. Utsöndrar mycket cytokiner som ska dra till sig andra celler som ska döda och hjälpa till. Va? Och de är proinflammatoriska. Sen i senare förloppet så kommer en typ 2 in och de modulerar lite grann, säger du ska lugna ner lite grann, du ska inte vara så aggressiva utan nu måste vi städa upp här, de städar upp här och balanserar. Man visar då att med den här ADE så visar att makrofag 2 försvinner. Så du får bara en aggressiv infektion, inflammation. Så detta är vad antikropparna har gjort här alltså. Så där är det här som du kallar då arvsynden, det vill säga att man har haft en tidigare liknande sjukdom. Det lurar då det här immunförsvaret. Detta kommer redan på 1960-talet och den som sa det var en prästson som heter Dr. Thomas Francis. Han ville ha det raska uttrycket arvsynden. Antigenens arvsynd. Och det har man forskat på sedan 60-talet. Detta är 60 års studie. Det finns jättemycket studier på detta. För mig var det helt okänt förut. Men så förklarar man alltså att vissa patienter blev så extremt dåliga. Och de som blev extremt dåliga, de hade IgE-antikroppar väldigt, väldigt tidigt i förloppet. De har fått felaktiga antikroppar. Men det här är naturen som har gjort fel. Så att det är vårt immunförsvar som har en brist här, kan man säga. Ja. Jag tror att vi måste göra ett litet avbrott här. Det är alltså första delen av det program med Sture Blomberg där vi talar om vaccinerna. Och vi ska fortsätta den diskussionen och vi ska också få höra om hur Sture grep in just och räddade min syster. Ja. Med en behandling som är ofarlig men som inte tillämpas alls i så hög utsträckning som man borde göra och som handlar om användning av C-vitamin som ju är helt ofarligt. Så vi fortsätter den diskussionen i del 2. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. Skicka mail till info@swebtv om du har något tips som du vill ge. På vår hemsida kan du också anmäla dig för att få mail. Vi använder vår maillista endast för att informera om våra program och annat liknande.